I den här uppgiften ska vi lista ut vad det är för bas här nere. Då utgår vi från de reglerna vi kan. Hur har vi fått exponenten 5 här när basen är 2 om vi tillämpar de reglerna vi kan? Om det är så att den här basen är 2, i så fall så ska det vara 2 uppåt med 8 minus 3. Ska vi lika med 2 uppåt med 5? Och det var ju svaret, 2 upp med 5. Det vill säga att i så fall så gäller reglerna att basen är 2 här. Om basen är 2 så gäller reglerna att exponenten uppe minus exponenten nere ska bli lika med den här exponenten. Så i så fall blir det att x lika med 2 i det här fallet. Här är ett annat exempel. Basen är 8 uppåt med någon exponent. Delar på basen 8 uppåt med exponenten 3 är lika med 8 uppåt med 4. Då kör vi våra regler. 8 uppåt med x minus 3 ska vara lika med 8 uppåt med 4. Så tänker vi, hur mycket ska vi dra bort? Något tal minus 3 ska vara lika med 4. Då måste det vara ett ganska stort tal. Vi vet att 8 upp med 7 minus 3 är lika med 8 upp med 4. Det vill säga x måste ha varit 7, annars stämmer inte våra regler. Här är ett tredje exempel. Likadant. Här är det bara att det är lite konstigt här. Var står det här? Om det inte står någonting så måste man först lista ut att det står en 1 om det inte står någonting. Sen tillämpar vi reglerna, samma bas. Minus exponenterna nere ska vara lika med 10 uppåt med 1. 8 minus någonting ska vara lika med 1. Det måste ju vara 10 uppåt med 7. Det vill säga x måste vara lika med 7 för att det här ska stämma.